Sí, va. Get off the plate, eh?
Exact. Vreau să n-ai catare, mă luați. Ja. Vad sa du? Nej, det var inte det. Kliniskt sent. Men du, jag håller på att filma. Jag kan inte prata. Okej, vi ses. Hej. Gonna get
Nej. Varför? Byt honom, kom igen. Men vad håller han på att gidra? Jobba nu, gula!
Dogge! Då är en frikille där en bra.
system. Bra gula, fortsätt! Härligt snack, Packe! Ja, det är bra gula, fortsätt! Bra gula! Bra Emil! Gula! Hey!
rörelse. Kommer ut. Ja. På vad då? Precis när vi på plan och här så på början att göra så. Okej, men jag måste fortsätta. Ja, men okej, kom upp sen. Hej. Ja.
Nej, för nu måste jag springa upp. Please. Jobba då! Okej. Andra säsongen. Ja. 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 Ja.
skott. En bra killar! Fortsätt knugga gult! Lille!
Kom hem! Ja, Marcus! Ja, Mackan! Bra gula! Mackan, bra hjälpa! Thank you.
domaren! Bra Benja! Shit, inte för högt. Samma vilka då som fick upp en vis. Nu. Nummer 50. Det är fler som borde gå till spräck, säger det. Vad hem nu? Nej, ja fan. Dogge! Har du körkortet med dig? Nej, men snart.
Ja. Ja, jag ser det. Okej. Hej. Yeah.
bra gula. Fortsätt fokus. Fortsätt jobba nu, Bosta. Det kommer två till. Thank you.
på den. Jobba gula! Kom igen nu Linus! Ville. Bra Benja! Det är så jag tycker att det är livs.
Håller spel. Kom igen, kämpa nu gud!
Fortsätt jobba killar! Kom igen gula, fortsätt jobba! Igen. Måste gå till psykologen. Fokus! Kom igen nu, fokus killar! Sista minuterna! Kom igen gula! Thank you.
Lyft flagget, lyft flagget. Kom igen, gubbar! Lugn nu! Sista minuterna! Vi ses på spelet! Kom igen Gula, fortsätt tugga! Fortsätt pressa Gula! Det är mycket kvar killar, fortsätt jobba! Försvara nu då. Thank you.
Kom igen, Ville! Jesus Christ.